Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Jag inviger det här med uteportabla baren. Den står lite i lut, men jag orkar inte ändra, så att det får vara så. Då ska vi testa en Mare Nostrum, en Imperial Baltic Porter på 14,5% från Smedsbo. Det är Per själv som har skickat till mig. Det är Pava 571 av 666. Det är alltså Göteborg, jag kan fuskla, för man får alltid med en eminent lapp av Per. Högst ratade ölen på öl- och whiskymässan i Göteborg i april. Så är det. Man säger att Östersjöporten, The Baltic Porter, är ölvärldens varm choklad. Här kommer chokladen länge i eftersmaken med en rostad fyllighet. Starkare brygg med en ale-gäst istället för den vanliga lagergästen. Paus. Konstpaus. Slut. För det är ju just det, en vanlig Baltic Porter karaktäriseras ju av att man använder just lagergäst för en Baltic Porter. Det är det som gör den lite speciell. Så det här är en älgäst i alla fall. 37,5 centiliter, 129 på bolaget. Den släpptes i måndags, det vill säga 56. Maltig sötsmak, inslag av kavring, torkad fruktchoklad, kaffe och charkuterier. Sen har jag en baksida här också, men nu är jag så jävla sugen på den här så att vi tar och öppnar. Och naturligtvis kommer en bild till. Så... ja, nej men det är så här, för att på torsdag, det här jag släpper det här tidigare, jag får flytta upp det i flödet, så är det faktiskt ölprovning med Per på Smeds på Bishop's Arms i Eskilstuna. Det blir ölprovning och parning tillsammans med ost. Då är det ju Brio Ost från Torshälla där, magasinet vad det nu heter. De har gått ihop och parat ihop öl då, så att det ska bli jäkligt nice. Jag har faktiskt bokat en biljett dit, så vi ska dit på torsdag. Och jag rekommenderar, och jag vet inte hur det ser ut med biljettläge, men det finns biljetter kvar i dagsläget i alla fall när jag spelar in. Idag är det, vad är det? Det är lördag. Det doftar gott russin, choklad. Lite vinöst, lite torrt, kanske kakao om ni tänker er pulvret där. Det luktar faktiskt gudomligt. Hej! Vilken jävla trafik det var nu då. Choklad. Lite stickigt. Det är inte stickigt, utan... bubbligt på något vis. Det är jättegott, så är det ju. Antalsnittet, det var 57 ratings totalt då, och det var 2,3. Så det är mycket. 2,3? 4,3, vad säger jag? Så den är nice. Det är inte en femma, men det är någonstans där vi hamnar. Supertrevlig, nice choklad... biffig. Ja, men vet ni vad, jag håller bara helt enkelt med. Nej, det är mycket choklad. Ja, men lite över då. Jag säger 4,4. Tack så hemskt mycket, Per. Vi syns på torsdag på Bishop's Arms på ölprovning med Smeds på slott. Tjena. Thank you.